Träning ger färdighet. Stort grattis. Tack. I'm proud of you, babe. Trodde ni att ni skulle komma hem det här? Ja, nej, ja. Ja, det gjorde vi ju. Nej, men det var jättekul att vara med en gång. Första gången. Så det kändes ju bra. Ja. Det var ju väldigt roligt. Det var grym. Ja. Men det var jätteroligt. Det var ett tack. Grymt roligt program. Mm, det var skitkul. Ja, eller hur? Angelica var fantastisk. Mm, fantastico. Mucho bien. Hur känns det, Oskar? Du debuterar och så går det så här bra. Mm. Det känns lite så här som man har typ vunnit Melodifestivalen, men vi har ju vunnit så ska det. Men då, det känns väldigt bra. Men jag är glad. Alltså jag vet inte, det är väldigt kul. Ja. Vad tror ni gjorde att ni vann? Att vi var lite yngre. Ja, det var det absolut. 20 liksom. 25, 25, 17. Ja, ja, vi sa att vi var 25, 25, 17. Så ja, det var ju det alltså. Ja. Nej men vad fan, vi hade kul. Skitkul var det idag, tycker jag. Det var ruskigt roligt. Vet kul. Och så... lite tävlings... Ja. De kanske har fått lite, så här, lite för mycket luft nu när de var så jävla tävlingsriktade. Så att du turnerar dem lite på jorden där. Lite reality check idag. Hur ska ni fira nu då? Ja, festa hela natten och massa skumpa. Ja. Nej, absolut inte. Jag ska gå i skolan imorgon. Jag tänkte säga, ja. Jag har lagt den på kylning bara så ni vet. Men han är bara 17. Jag tänkte, ska vi... Vad tar vi det då? Ja, vi löser det. Sidon? Ja. Sidare, precis.